Ja, alltså vi har ju väldigt tur här i Sverige som har en holy ground. Det är ju inte alla länder som har det. Och om ni tittar på sångtexterna så är det en bild här med far och hans kompanjoner framför Linné-statyn. Stackars Linné. Ja, stackars Linné. Ja, han är lite halvsuggen. Ja. Men i alla fall, 24 juli 1965 så var han här. Och jag tror det var så att han kom kvällen innan och sen kunde han resa vidare. Ja, Norge och Danmark, det var tätt följd där. Så att han åkte runt, han gjorde 120 holy grounds 1965 i 40 olika nationer. Och han hade med sig jord och stenar och det var det alltså han grävde ner här. Och kyrkan, alltså 1965, då var ju inte kyrkan så rik. Så att det här var en enorm kostnad liksom att de här människorna skulle åka runt och göra holy grounds. Så att det var en enorm investering. Men det var så viktigt för dispensationen så far han gick igenom med det här. Och han, på grundval av att han gjorde alla de här holy grounds, 120 holy grounds i 40 länder, då kunde han kunde göra en mängd olika saker. Men en viktig sak det var att han kunde proklamera Guds dag. Det skedde liksom på grundval av de här holy grounds. Och det är många holy grounds som just har ett träd i mitten. Väldigt många. Ibland är det stenar eller så, men väldigt ofta har far valt ut träd. Och det finns ju, varför det finns och betydelsen, alltså det finns många olika betydelser, men den mest självklara som vi kan använda oss av det är att det här är ju en plats där sanne far har gjort betingelser. Han har gjort en speciell betingelse. Så det är en plats som man kan säga har Guds kärlek. För sanne far har faktiskt varit här. Vi vet det. Och han har bett. Han har gjort tjonsång. Så det är ett speciellt ställe där man kan få ta emot Guds kärlek. Ha speciella upplevelser. Och det är ett naturligt ställe att gå och be. I många länder då hade man ju ingenstans att gå och be. Man hade ingen lokal. Man kanske var förföljd i början. Och om man inte då har en fast plats att knyta an till blir det ju väldigt svårt. Så att den här holy grounds har varit väldigt viktiga. Det är väl någonstans åtminstone i huvudstaden dit man kan gå och känna en förening. Och vad är då det förening till? Ja, först så la ju sanne far, han la en grundval i Korea. Och sen var idén att koppla ihop den här grundvalen av seger till 40 länder. Så att när han gjorde holy ground här, det är också på ett sätt att koppla samman Korea och Sverige. Liksom för holy ground det representerar också Korea och det koreanska folket. Så ur det himmelska perspektivet så är holy ground en liten bit av Korea. Det är ingen som vet det, men Korea har verkligen kunnat expandera på det här viset. Finns i många länder genom holy ground. Men ett syfte det är att föra människor samman, att förena människor. En annan betydelse är att det är den här platsen, att det är en plats som kan beskydda Guds nation, alltså himmelriket här på jorden, Chonilguk. Och om inte vi gör det, det kan ju vara vi som en community, som en kyrka, vi på något vis beskyddar den också. Till exempel Marco som var här tidigt idag, han har städat överallt, tagit bort en hel svart soppåse med skräp. Så det är också ett sätt att beskydda platsen på ett rent fysiskt sätt. Så jättebra Marco, tack ska du ha. Men så finns det också... Jag tänkte på Dorin. Ja, du tänkte på Dorin. Det. Ja, Dorin gjorde det. Ja. Det är att skydda det hela
på ett praktiskt fysiskt sätt. Men också... Stockholms stad har ju fixat den där. Ja, det tänkte jag komma till. De har gjort jättebra grejer, Stockholms stad. Och Fridhilde var med där, men det tar jag sist. Nej, det gör ingenting. Nej. Men också är det att det ger ett andligt beskydd. För den viktigaste betydelsen är ju den andliga. Så det verkar som för att säga att den andliga världen kan arbeta härifrån på ett speciellt sätt. Så att om inte människor i den fysiska världen beskyddar, så kan andliga världen beskydda. Och på det här viset så blir Holy Ground, det blir liksom en startpunkt för återupprättelsen. Det blir liksom som ett frö. Så man kan nästan säga att om återupprättelsen ska ske, då behöver man en startpunkt någonstans där man kan anknyta till Gud. Och i Sverige är just det här den platsen där man kan anknyta till Gud och Guds kärlek. Och det är ju viktigt att be här, det gör vi helt naturligt. Men far säger också att komma till Holy Ground, det är som en slags pilgrimsresa. Och pilgrimsresor, det är inte bara här, utan det börjar när vi åkte hemifrån i morse. Och sen slutar det när vi kommer hem igen efter att ha varit Holy Ground. Det läste jag hade faktiskt aldrig tänkt på det, att det kunde vara så viktigt. Så att det är inte bara att vara här på Holy Ground, utan man ska se hela resan som en slags pilgrimsresa. Ja, det är intressant. Så det gäller att vara lite andligt öppen. Vad händer när man lämnar hemmet och vad händer när man kommer tillbaka? Ja. Så far säger att välja Holy Ground, det är på något vis det första steget för återupprättelsen. Vi vet att Gud, han förlorar ju Adam och Eva. Och han förlorade hela världen. Men att liksom kräva tillbaka en plats, säga det här är Guds plats, det är liksom att kräva tillbaka någonting från Satan. Och det är på något vis första steget, att vi kräver tillbaka det här. Satan ska inte få den här platsen. Så som sagt, det är inte bara vi människor som har längtat efter den här dagen, utan änglar också har längtat. Så de längtar efter att få skapa sitt eget fundament, och de kan också använda sig av Holy Ground. Och det här är den perfekta platsen om man vill få änglar och den andliga världen och också vi att samarbeta. Det är en perfekt plats att expandera. För far har faktiskt sagt att visserligen är det här en Holy Ground, en viss plats. Men och det han har inte förklarat precis hur, det vet vi ju inte. Men han säger att vi kan få den här platsen att expandera i 4 olika riktningar. Så Holy Grounds är expanderbara. Men fråga mig inte hur, för det vet jag inte. Det är många grejer vi inte vet. Så att det var ju en utmaning för far att göra de här Holy Grounds. Och det var väldigt, väldigt dyrt. Jag antar att många klagade över att han reste runt så mycket. Men han berättar speciella minnen han hade när han åkte runt i alla länder. Så var det speciellt svårt i Syrien. Alltså i Stockholm gick det nog rätt så lätt att hitta en plats och ett träd. Men i Syrien tog det 7 timmar. För han sa dit han ville gå, där fanns det en sån här världsutställning. Alltså det var från Östeuropa. Och speciellt Ryssland, Sovjetunionen var markant där. Och han skriver, han kom in i ett rum där man gjorde liksom slags marknadsföring för Sovjet. Och det var väldigt svårt för honom. Och så mitt uppe i det här så måste han hitta en Holy Ground. Så Syrien, det var det svåraste landet att göra det här. Och överhuvudtaget var det svårt i muslimska länder. För att på ett sätt är vi ju inte en kristen kyrka, men om man går omkring och ber, då tror ju folk omkring att man är kristen naturligtvis.
Och det var så farligt att göra det, och det kanske det är fortfarande, men så att folk omkring de började kasta stenar. Liksom. Man stenades, och målet var att man skulle stenas till döds. Så var stämningen då i alla fall. Så han kunde inte leta efter holy grounds på dagtid, utan han måste vänta tills det var mörkt. Då gick det att göra holy grounds i muslimska länder. Men han ville göra det i alla fall, även om det var väldigt farligt. Så att han ville liksom uppleva den här muslimska kulturen. Så att var han åkte så hade han med sig jord och stenar. För det var ju själva frukten av, den symboliska frukten av providensen i Korea. Och sen sov han ju på massa olika ställen, massa olika hotell. Jag tror i Sverige sov han på ett hotell, det finns inte längre, någonstans i Solna, åt Solna-hållet. Men det finns inte längre. Men så hade han jorden och stenarna, han la inte ifrån sig dem liksom i rummet, utan han la dem under huvudkudden. Han sov på dem. För att han ville inte förlora dem, för då skulle ju på något vis, han var tvungen att återupprätta det. Det skulle ta 3 gånger så lång tid, så att han ville absolut inte förlora den här jorden och de här stenarna. Och i varje land han åkte till så gjorde han betingelsen att älska det landet mer än sitt eget och mer än människorna som bodde där. Så det är ju liksom en fantasieggande bild. Hur gjorde han när han kom till Sverige? Hur lyckades han med det konststycket att älska Sverige? Åt han köttbullar eller jag vet inte. Ja, jag vet inte. Han besökte i alla fall slottet, för vi har bildbevis på det. Jag vet inte hur han gjorde det, men på något vis lyckades han älska Sverige i alla fall. Men som sagt, som Mikael sa, vi och Karin också har pratat om, far gjorde ju Holy Ground, men en av de stora hjältarna, det är ju Fridhilde, som var den första missionären till Sverige. Hon brukade ofta gå hit och be, och jag vet inte vilket år, det kanske Karin vet, hon kom hit och då var det en liten samling här från Stockholms kommun eller någonting, skogsförvaltning eller vad det heter, naturförvaltning eller parkförvaltning. Ja. Och som tittade på trädet och såg lite bekymrade ut. Och då började Fridhilde prata, och då visade det sig att det var någon sjukdom bland träd här som hade spritt sig, och det här trädet var sjukt. Så man tänkte att det bästa sättet det vore väl att kapa av trädet och plantera någonting nytt. Men då Fridhilde förklarade läget, vad det här trädet betydde för oss. Att det var holy ground. Det är inte vilket träd som helst, utan det är vår kyrkas holy ground. Så att de ändrar sig ju helt. Istället för att hugga ner så fixar de så att trädet blev friskt. För det var tydligen inte så svårt. Det gick att göra. Och inte nog med det, utan jag tror det var de som satte ut de här parkbänkarna. För det fanns väl inte förut? Nej, det fanns inte förut. Nej. Va? Det dröjde många år. Det dröjde. Ja, men i alla fall. Byråkrati, det tar tid. Men det kom parkbänkar, och jag tror säkert att det är Fridhildes förtjänst att plattorna också, ja, inte bara plattor. Ja. Ja, belysning har vi också, ja. Alltså vi har, ja. Jag menar, finns det någon annan plats här som har så fint? Jag tror vi är lite speciella. Så det kan vi tacka Fridhilde för, att vi har en och även om vi förlorar allting annat så har vi en fast plats här i Stockholm, i Sverige. Ja. Vill du berätta något mer, Karin, om vad som hände? Nej, det är Jan Peter. Ja, Jan Peter? Ja, du kanske vet mer än vad jag. Ja. Har du något mer? Du har ju redan sagt det. Ja, det är inga mer små detaljer som jag inte känner till. Det var ju en rabatt med blommor här ett tag. Jaha. Men det var också jobbigt att sköta antagligen. Ja, det var jobbigt. Ja.
Men det visar att de har månat om det här trädet hela tiden. De har alltid känt att det var Ja. speciellt plats. Det är det som är intressant. Ja, det är det som är intressant. Mm. Ja. Jo, vi pratade om Holy Ground idag för att vi ska göra den här ceremonin då. Att Holy Item Special Grace.